Upplandsbro har 2000 invånare. Göteborgs ishockeytempel Skandinavium rymmer 6 gånger så mycket folk, cirka 12 000 personer. I kväll när Team Borå Hockey möter Västra Frölunda om en plats i elitserien, då är allt utsålt. Det blir fullsatt. Mycket står på spel, mest för Frölunda. Det är de som har pressen på sig. De måste vinna, annars är det katastrof och ett större dråpslag mot Göteborgshockeyn än när Väsby snuvade Frölunda på en elitserieplats 1987. Så visst vinner Frölunda. Eller? Ja, de borde vinna Frölunda. Men det, man vet ju aldrig. Och vinner de inte ikväll, då liksom, det är det bara... Jag vet inte. Då är det slut med hockeyn här. Frölunda vinst. Hur mycket är det? 4-2. 6-1. Ja, Frölunda. Tippa resultatet. Ja, 6-2. Jo, visst verkar Frölunda vara klara favoriter. Men Borå har överraskat förr. Slog Frölunda hemma med 7-3 i senaste mötet. Borå slår ur underläge. Frölunda har tappat solklara ledningar i flera matcher. Borå har gjort tvärtom. Vänt hopplösa underlägen. Dessutom har Borå ingen press på sig ikväll. Hur det än går så är man ändå vinnare. De har nått längre än vad någon vågat hoppas på den här säsongen. Förlorar man är det helt i sin ordning. Vinner man är det en sensation. Alla spelarna har vuxit minst en klass under slutspelet och självförtroendet är på topp. Ett halvår sedan, då hade ni inte räknat med detta? Nej, det är väl inte många som har gjort det. Även om vi vet att vi är ett bra lag, men att det skulle räkna så här långt, det hade vi inte räknat. Lite tacksamt att slå ur underläge varje match? Definitivt. Att vi har kommit så långt beror ju på en lycklig minut upp i Leksand och det är en och en halv månad så har vi kunnat tvätta in grejerna redan då. 10 minuter i kris, jag tänkte det är lite ungdomligt. Jag visste du skulle fråga det. Jo, det känns bra. Det ska bli kul. Försöka busa lite med dem. Jag tror att vi har stora chanser faktiskt. Ja, det känns laddat. Vi ska lura dem på poängen idag. Vad tänker du på? Ja, just nu står jag och funderar på vilket lag som har den bästa målvakten och vi konstaterar att det är vi som har det. Hur konstaterar du det? Ja, jag är Roffe Riddervall och han är ju som jag bedömer det bättre än Åke som ska stå i Frölunda idag. Ja, men då är ju saken klar då. Ja, det borde vara det, men det är inte bara målvakterna som avgör matcherna, men idag tror jag det kan bli tungan på vågen för oss. Ja, jag är rätt så nervös. Men det ska man ju vara. Ja, det är tveksamt om det ska behöva vara så här. Nej, det är klart. Vågar du tänka i de här banorna om det inte skulle gå ikväll? Nej, vi har rätt ut det mentalt hur det ska gå om det både går dåligt respektive bra. Så att vi är nog rätt så mentalt förberedda på det. Vad som har varit lite oroande i en del matcher är ju att ni har tappat så klara lägen. Ja, det är inget tvekan om utan att det är besvärande att man leder kraftigt efter en period och sedan så släpper man upp motståndarna och dessutom låter de kanske i viss mån tagit övertaget. Och Borå har liksom gjort tvärtom. De har gjort precis tvärtom. Nu borde ju detta inte vara någon hemlighet för våra grabbar utan de borde ju spela efter det och de vet ju precis vad som gäller idag. Handen på hjärtat, det var väl inte meningen att det skulle gå så här långt egentligen? Ja, vi har väl tänkt oss det toppen på något sätt, men det är klart att vi har väl varit nöjda med en bra plats i Allsvenskan, men det här är ju extra krydda. Vad gör du om ni går och vinner ikväll då? Ja, då tar vi det också. Vi är förberedda. Det är ni, helt och hållet? Ja, vi har ju börjat planeringen för nästa säsong för ett halvår sedan. Så att det är... Och vi är ju inställda på att ta ett lag i elitseriekvalitet sedan. Om det blir spel i elitserien eller inte, det har vi väl kanske inte tänkt oss ännu på ett tag.
Trots intensiv Frölunda-press så är det Boro som tar ledningen med 1-0. Och man hade också tidigare bud på 2-0 när Pelle Hornberg var ensam med Åke Liljebjörn. Ja, det var en fin början. Vi fick första målet och det var viktigt att göra Frölunda lite nervösa. Det behövdes. Men vi har ju å andra sidan visat oss bra på att ta upp underläge. Knappast något annat ishockeylag har fått så mycket publicitet i massmedia som Team Boro. En intensiv och mycket medveten satsning har inneburit en snabb marsch från botten av Division 2 till en fight om en elitserieplats. Trots det finns det de som tror att Team Boro Hockey är en tillfällig uppstickare i elitsammanhang. De tror fel. Boro är ett byggnadsverk som man ständigt bygger vidare på och som ännu inte har något tak. I 6 minuter ligger Boro i elitserien. Sen lyckas Frölunda ta över med 2 snabba mål och när första perioden är slut leder göteborgarna med 4-1. Men hoppet är inte ute. Nej då, vi har rest oss i sista perioden i många matcher förr. Vi har på något sätt blivit avslutningarnas lag, men tuff blir det. Det är snudd på publikrekord och stämningen i Skandinavien är på topp. Trots underläge spelar Boro ett mycket optimistiskt spel och har ingalunda gett slaget förlorat. Åke Liljebjörn i Frölunda-kassen får verkligen visa vad han går för. Björn är inte så dålig heller. Nej, det är riktigt. Jag tycker vi har skapat en hel del här, men vi har inte spelat speciellt bra powerplay. Och vi har inte gett upp ännu. 4 mål, inga problem att ta upp i en period. Och det tror jag vi kan göra om vi spelar rätt här. Tyvärr har vi inte toppa här på grund av utvisning och så vidare. Jag var på väg att börja med det, men sen rann det iväg här tiden. Men vi får försöka göra bästa möjliga av det här och försöka gå i kapp här så snart som möjligt i tredje period. Vad ska du säga till killarna i pausen? Ja, nu är det bara att köra framåt. Allt som går. Ett på anslagstavlan säger ju det att det är en period kvar och ni ska göra 5 mål. Har du gett upp nu? Nej, det får man ju aldrig göra. Idrott får ge upp. Men det blir ju väldigt tufft det här. De har ju fått en ledning på 5-1 och det får man väl säga att de kommer ju säkert att bevaka. Det som kan vara lite för farligt för dem det är att de bevakar för mycket så vi får komma in i matchen 5-2, 5-3. Då kan det bli lite nervöst. Det var ungefär vad som hände här när vi var här i serien om man säger förra gången i Allsvenskan då. Men jag tror att det blir svårt för oss. Men vi har inte gett upp i alla fall. Det är huvudsaken. Killarna jobbar ju och försöker hela tiden här. Vi hade ju bud på något mål här i... Även vi i den här perioden, andra perioden tycker jag. För ett halvår sedan började man planera för nästa års satsning. Men man är också medveten om att det i längden inte bara går att köpa nytt. Därför bygger man också upp Team Boro med hjälp av ungdomen i Landsbro. I år har man vunnit serien i både junior- och pojklag, så visst finns det förutsättningar även inom de egna leden. Och bli inte förvånad om Team Boro Hockey så småningom återfinns i elitserien. Kunnandet, kvaliteten och kapaciteten har man. Det är bara Boro själva som stakar ut målen, och hittills har man ju uppfyllt dem med råge.
det är ju inte slutsignalen nu, men jag tycker att det ska mycket till för att Linn ska klara detta. Men man får vara rätt imponerad av Boro den här säsongen, tycker jag. Ja, utan tvekan, med all respekt ska man ha för dem. Vad tror du om dem till nästa? Kommer de upp i elitserien någon gång? Jag tror i sig kanske att de behöver komplettera och få ett mera komplett lag som behövs för att klara sig den här konkurrensen. 10 000 göteborgare jublar och drar en suck av lättnad över att deras favoriter återfinns i elitserien 1992. Och 1 000 smålänningar åker hem igen, glada och lyckliga över att deras lag har visat Hockeysverige att man har kommit till toppen för att stanna. Det är härligt att vara med en sån här kväll här, fullsatt Skandinavium och en hel avslutning på säsongen. Och det är ju bara att gratulera Frölunda till en elitserieplats. Har du varit med om en sån här känsla någon gång? Nej, det har jag aldrig varit. Inte så här med tät stämning. Måste kännas heligt för Frölunda här och vara klara för elitseriespel. Sen vill jag passa på att ge våra killar också en stor eloge för den säsong som har varit. Både vad det gäller ledare och spelare. Det kan ju vara er tur nästa gång. Det kan vara vår tur nästa gång. Vi vet inte det. Det får vi se. Vi kör vidare. Tack så mycket.